Rätten att bli glömd är en del av den nya dataskyddslagstiftning som man håller på att ta fram i EU för tillfället. Och den här dataskyddslagstiftningen, den kommer sig förstås av nya medier som Facebook och andra sociala medier som genererar väldigt mycket privat information. Men också digitaliseringen i stort som har gjort information tillgänglig. Och det här gör ju människor blir oroliga för den privata och personliga integriteten. Och mot bakgrund av det så försöker man då ta fram en ny lagstiftning. Rätten att bli glömd, det handlar om att du som privatperson kan kräva att länkar till information om dig, personlig information, tas bort i till exempel sökmotorer som Google. Så rätten att bli glömd, det är kanske då rätten att bli osynlig. Och det här kan ju vara bra för människor som har råkat lägga upp en pinsam bild på Facebook eller skriva något i affekt på någon kompis Facebookvägg. Men för vissa personer så kan det här vara verkligt viktigt. Till exempel så har ju digitaliseringen gjort att information som alltid har funnits i arkiv av olika slag plötsligt blir tillgänglig och sökbar. Människor som kanske har ett kriminellt förflutet eller så och som aldrig haft några egentliga problem med det kan plötsligt börja få problem nu, kanske 10, 20, 30 år senare för att den här informationen börjar dyka upp i sökmotorer. Och för de personerna så kan ju det här vara verkligt bra att det finns en rätt att bli glömd eller osynlig. Men samtidigt finns det ju faror med det här. Inte minst då att journalistik kan bli svårare att genomföra om politiker och makthavare av olika slag börjar kräva att bli osynliggjorda eller bortglömda och att länkar till känslig information om dem när de till exempel har gjort någonting dumt i en skandal eller så ska tas bort ur offentliga sökmotorer. Så det är rätten att bli glömd.